Klart. Ett. Två. Kör. Då blir det väg i V64:ans första avdelning. Nummer ett, Jolara, ensam på start. Follan behåller ledningen. Här kommer sju, Seba Tete, upp på utsidan. Sedan följer nummer två, Bellon Tour, som trea. Fram som fjärde häst, fyra, Caddy June. Det var ett ledarskifte där framme. Nummer sju, Seba Tete, har tagit över från ett, Jolara. Som tredje häst på innerspår då, nummer två, Bellon Tour, har bakom sig fyra, Caddy June. Sedan som femte häst, nummer tre, US Dollars. Ut först i andra spår nu när vi närmar oss första 500, går två, Bellon Tour. Halvvarvet på ledande, sju, Seba Tete, efter kilometertiden 18,4. Två, Bellon Tour, ner i rygg på ledande sju, Seba Tete, tredje invändigt och ett, Jolara. Sedan följer på innerspår fyra, Caddy June, där bakom tre, US Dollars. Ännu längre ner som sexa invändigt, nio, Return Ticket, har bakom sig nummer fem, Fabrika Pellini. Näst sist, åtta, Green Hill Cindy, allra sist. Där avslutar nummer sex, Tulle Toulouse. Ledande sju, Seba Tete, kommer här och passerar 1000 meter, gör det på kilometertiden 18,2. Har dryga längdens ledning före två, Bellon Tour, sedan invändigt ett, Jolara, där bakom fyra, Caddy June. Då går fyra, Caddy June, ut först i andra spår en bit ner, ger då andra utvändigt till tre, US Dollars. Fram som fyra på innerspår, åtta, Green Hill Cindy. Tredje utvändigt i kön, det har nio, Return Ticket. Galopp har det varit för sex, Tully Toulouse, sist på i andra spår, nummer fem, Fabrika Pellini. Som har långt fram till ledande sju, Seba Tete. Som passerar 1500 meter på 18,2. Går strax ut på slutrundan, skuggad av två, Bellon Tour. Sedan på innerspår ett, Jolara. Först i andra spår fyra, Caddy June. Andra utvändigt tre, US Dollars. Tredje utvändigt till nio, Return Ticket. Sist på innerspår åtta, Green Hill Cindy. Sist i andra spår fem, Fabrika Pellini. Strax ut på den sista, bort till långsidan i V64:ans första avdelning. Med nummer sju, Seba Tete, där framme. Två, Bellon Tour, följer i rygg på ledaren. Fortsatt framåt först i andra spår fyra, Caddy June. I andra utvändigt har vi tre, US Dollars. Vi passerar 2000 meter på 18,0. Mindre än 600 meter kvar nu. Då attackerar tre, US Dollars, i tredje spår, med från kön också fem, Fabrika Pellini. Nummer tre, US Dollars, går bra i tredje spår framåt först i andra spår fyra, Caddy June. I ledningen sju, Seba Tete. Nummer fyra, Caddy June, utvändigt sju, Seba Tete. Det var 300 meter kvar där bakom nu. Andra utvändigt tre, US Dollars. Det ser ut som att det står mellan dessa tre när vi har upploppet kvar av V64:ans första avdelning. Grepp för fyra, Caddy June. Caddy June leder. Tre US Dollars kommer och utmanar på utsidan. Sju, Seba Tete, försöker komma tillbaka på innerspår. Men det står mellan ingen annan än nummer tre, US Dollars, som har avgjort. Thank you.
Resultatlopp 4, V64-1. Storlopp här segrade nummer 3, US Dollars och Joakim Lövgren. Tvåa blev 4, Caddy June, Konrad Lugauer. Trea blev nummer 7, Seba TT, Stefan Söderqvist. Ordningsföljd 3, 4, 7. Segrande US Dollars är uppfödd av Dallas Avenue tillsammans och Nesa Vembo. Ägd av Frank och Preben Sörensen. Låt uppfödd av Frank och Preben Sörensen såklart. Ägd av stall Dollargrinet, tränad av Joakim Lövgren från Jägersro. Och vi hälsar hela kretsen kring US Dollars hjärtligt välkomna fram till prisutdelningen i vinnarcirkeln. Varsågoda. Känslorna på en och samma gång. Vi möttes mitt i vintern när mitt hjärta var tömt. Jag placerade dig i drömmen som jag borde ha glömt. Nu faller den från himlen. Kan vi få se ett dollargrin? Jajamän, absolut. Hur kom ni på namnet? Ja, du tror fick lite hjälp av Joakim här, faktiskt. Men vi tycker det är bra. Vilka är vi? Vilka är bakom stall Dollargrinet? Vi är 6 stycken ägare från södra Sverige, Skåne och Blekinge. Men det var bara du som åkte hit? Nej då, Thomas han är här med. Han kommer säkert. Hur upplevde du loppet? Det var behagligt. Det var det va? Absolut. Grattis. Tack. Gratulerar. Tack så mycket. När Sören Englund pratade om en annan häst så tänkte jag okej, det kan man köpa. Sören kan ha fel. Men så tyckte du också att Peter Untersteins häst hade varit så bra så du vågade inte riktigt tro på din fullt ut. Då tänkte jag okej, det kanske är så. För jag har fått för mig att det här är en kanon. Så kände jag inför loppet. Hur kände du inför loppet? Ja, men hon är en riktig vinnarhäst om man säger så. Jag tyckte så som hon började med alla segrar när hon kom som treåring och fyraåring så var det en häst som vi trodde mycket på och det gick bra i fjol också ända fram till slutet på säsongen. Hon började bli lite skarp i loppen och jag körde den här ledningen lite ofta för hon var stor favorit och väldigt startsnabb också. Men till idag så vill jag börja bakifrån och låta henne få vänta på signal och gå till slut istället. Så att med tanke på årsdebut, första gången över 2,6 och bland annat Fabrica Pellini och Carrie June som gjorde så bra lopp senast så de kommer full form så tycker jag det är onödigt att sticka ut hakan när man inte är säker på vad man har att skjuta med själv också. Men hur säker var du vad du hade i bössan då? För dina hästar brukar ju inte komma ut och behöva 5 lopp i kroppen. Liksom. Man brukar ändå säga att Lövgrens hästar är väl förberedda när de startar. Jo, men jag tycker det är orättvist på testarna att ta ut dem innan de är klara. Jag tränar hellre en vecka till eller två så att jag kan vara med och köra om position eller köra för seger. För att det andra har jag aldrig upplevt som att det finns någon fördel med att förlora. Så att, jag försöker förbereda dem så de ska vara stridsdugliga. Men sen kan det också vara så att man saknar lite granna av den där 100-procentiga formen. Men då brukar jag försöka hitta en lättare uppgift istället, som typ ikväll då. Hur upplevde du slutvarvet? Det kändes som att det var ett litet rävspel från er i andra spår. Ja, Conny är ju rolig att köra mot för han tänker till. Och inte alla det? Ja, jag tycker inte om när kuska bara kör en häst i taget. Utan det är roligt att köra lopp när den man kör mot vet om att jag vet att han vet att jag vet. Och sen så kör. Hur märker man det då? Ja, men det är bara att se. Liksom, han hade mycket, det var ju rävspel in i första sväng och vem som skulle ha rygg på vem och du såg ju på Peter, han ville ju ha mig framför sig istället va? Så att det fanns alla hade chansen att göra en attack framåt och blotta strupen lite grann. Så att det kanske ser lite tråkigt ut för publiken ibland när det går långsamt i loppen men det är mycket som rör sig i huvudet på oss kuskar. När måste man sätta upp farten och vem är kalla så att säga. Och jag blev lite trampig bort långsidan när Conny var iskall och inte började trycka på Söderqvist i ledningen. Men det var ju. Conny hade ju räknat rätt, alltså värsta motståndet fanns ju bakom honom och tror du att Conny försökte lura fram dig där? Jo, det är klart han gjorde och hans häst var jättebra senast i ett lopp på Jägersro så att
han körde för seger från den position han hade. Så att jag tycker det är roligt att köra lopp när vi spelar schack. Och ibland förlorar man och ibland vinner man, men huvudsaken att det är lite utmaningar. När kände du att du hade ställt Conny i schackmatta? Ja, precis innan jag skulle vrida ut henne. Då sög hon fattig grejerna igen. Så att, då visste jag att hon skulle spida hem det. Och det blir en fin säsong för US Dollar, tror du? Jag hoppas det. Hon hade lite problem att hålla sig fräsch de sista två månaderna i fjol. Så att, det kan vara så att det är lika mycket ett veterinärt jobb att hålla säsongen igång hela året. Men hon kan mycket och hon har väldigt klart för sig. Klok, fin häst, snabba fötter och bra hjärta och lungor. V75 seger lördag, söndag och nu här. Det är stallform på Stallövgren också. Det sa du inte igår. Nej, men jag säger det nu. Ja, vi hade en bedrövlig kväll hemma på Jägers igår. Så att, men det är skönt när det vänder och skönt när det svänger också. Så att, vi är glada för det här. Grattis. Tack så. US Dollar vinner här ikväll på HB. Nog knappast den sista segern i hästens karriär. Tillsammans med Joakim Lövgren. Segerflering lopp 4 V64-1. Här kommer nummer 3 US Dollars, tränad och körd av Joakim Lövgren.